Chill, motherfuckers. Welcome, everybody. I'm gonna go international today. Only English. Nej! Nu ska jag visa mig en riktig köttfärssås med ärtor och grejer i. Nej! Jo! Ja, nej, nu ska vi visa er startande ledigheten. Hur fan visar man ju riktig jävla... Vad heter det? Riktig jävla matlådemat. Köttfärssås. Matlåde köttfärssås. Toma här. Största även då. Dish. Sådär. Dra på panna. Fullt jävla flås. Här är ut sådär. Så väntar man. Så kommer man kryddor och grejer till det här. Vi kanske gör en sån här. Sådär. Och så allt. Så. Ska vi se när det här börjar ta lite fart. Sen ska vi ha sån här. Och den. Grädde. Sen ska man ha sån här i, fast man kan ju egna morötter, men nu såg jag sån här bara på affären, så sån här blir bra. Sås, kött på sås, det ska vara sås. Det ska inte vara något jävla gräddigt helvete, kladdigt. Det ska vara så här rinnande form. Då är det bra. Nu ska vi åka och hämta Bill. What up? Vik hädan! Va? Ingen hund på din skull. Nej, fan vad gött. Man får fri från snoren. Fucking dag här på livet. Jävlar. Ska vi se en biljävel står inne. Här står han. Jag ser om man startar där. Gå upp den jäveln.
Stopp. Här är en ny bil i alla fall. Till och med när jag hämtar lite. Hardant man. Ja, ja. Jag till och med bättre här innan jag är lite lysa. Lite lysa? Här är i alla fall 123. 240D. Fyra ägare. Jag känner han som har ägt den. Han har ägt den sedan 2013. Så har de lackat upp den och lagat upp den då. Det är något år sedan de gjorde den nu så det kommer fram lite grann. Men han är fan fräsch. Det är något stenskott och grejer. Ja, jävligt fräsch. Jävligt fräsch. Sen var vi och kollade på den där inredningen. För den ska vi också ta till den. Så blir svart. Ja. Det är snyggt där. Slit upp dörren då. Uff. Och så är det grön förra stolen. Är han grön? Ja. Alltså det blir helt svart sen då. Ja. Vad fan är det? Det är lackskada. Ja, oh, stenskott däck. Usch. Där. Men 240D. Dieselversionen av B20 typ. Ja. Jävligt fräsch. Ja. Långt han gått då? 40 någonting då. Ja, den är snart inkörd. Det blir turbo på den här sen. Om ni vill se att du bygger turbo på den här så kommentera det i kommentarsfältet. Har du filmat inte? Turbo på allt nu. Ja, och gillar jag filmklipp då. Annars ska jag inte dra åt det här lite. Prio 1 när man köper en Mercedes. Men vad fan. Prio på allting? Ja, det är inte så jävla konstigt det eller? Allting ligger på golvet. Vad var det här? Ja men. Prio 1. Står inte ens som ägare på bilen. Nej. Men det här är alltså priöt. Fan, har du band där kvar om det? Nej, jag har en till. Dunkar vi dit den här. Märsta kille som är liksom. Jag tror att jag har lagt undan en hylsa som hör till det. Där ser de mycket Mercedes-kille som jag nöjer. Nej. Men jag tog den här hylsan när vi höll på sist. Ja. Vilken hylsa? Ja. Mercedes-kille som han är. Tias. Insektshylsa. Så du kan sitta. Ja, vänta där. Jag får ta omtag. Jag är med. Ja. Sådär. Nej. Jo. Ser du ut så i alla fall? Fan vad skit. Ja. Fan kan vara så jävla skit. Det är den som är. Ja, sned. Fan lyckas man bända den där. Jaha. Och där uppe då har det blivit bajt. Här. Ja. Titta. Fan ska man räta ut det där då? Man ska ju så. Ratten ska hitåt va? Ja. Fan, knäck inte ratten med dig. Fan vad hård den är. Ja. Någon måste ju försökt knäcka ett rattlås eller någonting med den av. Sådär, nu har vi brottats lite med den här jävla ratten. Slagit in av lite, så nu är det skapligt. Kopplat in en stereo. Se om det fungerar. Fuck, ingen minne på. Jag säger som jag sa till Jonte nu. Tänk åka längs kusten nu bara. Ja sådär, nu har vi kopplat in stereon. Bytt ratt.
Nu ska vi få, det är ingen instrumentbelysning och standard på de här brukar vara att den jävla dimmer resultaten där har brunnit upp. Så vi ska ta lös mätarhuset och kolla vad fan vi kan hjärta. Fan jävla elit man är alltså. Allting fungerar. Voila. Vad ser man? Jävlar allting. Fan vass jag. Vass jag? Ja. Helt jävla sinnesrutor. Ja, det där var ju fan en kabeldragning på elitnivå det. Ja. Welcome everybody. I'm gonna go international today. Only English. Nu ska vi ta in Hörners trean. Kommer fan inte ihåg om jag visar. Jo, det har jag bara. Jo, jag tror det va. Idag, nu är det någon dag efter köptan. Vi har ju väntat på klart affären. Och nu är det 18 september 16.02. Så nu ska vi ta in den där. Var med den. Så tar jag på lyft. Vad är det för 24? Jag har beställt grenrör och grejer till 6.6 och snart på gun. Jag fick beställa ett grenrör. Fick lite rabatt av den där kangaroo. Ska visa er sen när grenröret kommer. Här står ni. One of a kind. Är det pärla va? Ja. Det är en massa om man är chaufför i en sån här. Så här har vi visat upp hela. Nu ska vi ta lös det. Tjena motherfuckers. Jag kapade tre varv. Tre. Jag släppte så här istället. Släppte krångarna. Klysch, klysch. Fjädrar på flygavägar och på lekte med döden kan jag säga. Nu ska jag kapa på andra sidan också, men jag tänker att ni ser. Sen ska vi montera på fälgarna. Och så ska vi kapa bak då. Där kan ni få se. Det tar inte så lång tid. Sen ska vi montera mig för att se hur fan det blir. Så att det rörs. Det är tillbaka. Nu ska vi leka med döden igen. 240 döda. Bra du släggar där. Du behöver inte stå alldeles precis med fjädern. Om jag inte släpper nu. Det ja, jo. Jag står här borta. Är det gänge då? Men... det du kan göra... nej, slå. Inga problem! Jag ligger fan, här är brustna! Jaha. Fan, han sitter fast där! Oh. Inga problem! Inga problem, det är märsaguden håller på eller? Det finns tre, det finns en märsagud i Sverige, det gör det. Så vi har en i Finland, det är Blompo. Jag vet inte, jag har ju en självutnämnd gud jag. Fjärde i världen, hörru. Fjärde världen. Ja, precis. Fourth in the world. Nu ska vi kapa den här tre varv. Nu blir det att räkna lite för att den där jävla brusten. Men... återkommer när jag har satt dit. Eller bak? Ja, gå tillbaka nu. Jag ska bara kapa den här då. Sänka dit den jävla. Ja, då. Hej. Ja, så här då. Nu har vi bultat dit allt jävla skit igen. Nu ska vi... färdig igen. Här är det bultat. Jävlar som du säger, det är varv. Det här går så jävligt, måste ta med er men... jag hoppas att det är helt enkelt. Sådär då, jävlar. Han står ju på lyften här.
Ja. Det har varit perfekt. Ja, fy fan. Ett var till fram sen så. Ja. Ja. Jag kör fram så får vi se det nu. Vadå? Jag tog det fan inget. Jag är nöjd med Impalan. Har du lägre på den här sidan va? Nej va? Nej, golvet går neråt där kanske. Ja, vad nog har varit. Vart nöjd? Ja. Ta ett varv till fram så. Ja. Nu kommer det bli jävligt bra. Ja, det kommer det. Stötdämparna nu då. Se om vi tar ett varv imorgon kanske efter jobb om några tid. Men nu ska vi dra fast stötdämparen så vi hörs imorgon. Nej. Tja. Ja. Fan, sänk radion. Ja. Jag tar med mina YouTube-miljoner. Nu är vi här igen. Nu är det 24 timmar. Det var åt helvete för lågt som ni kanske såg på filmen. Jag lät ju jävligt raw på filmen för mig. Fan, fett det var tyckte. Men själva verket tyckte inte att det var något fett. Lät jävligt raw. Jag har alltid haft mått att man plockar aldrig dit med varv eller, utan då tar man mer fram. Men nu känner jag att ej fan, ändå 28 snart. Så nu får jag fan ta och byta bak och inte åka så här lågt. Vart så här fult lågt. Jävla skit. Man är snart 28. Ja. Men jag måste ju börja fatta det. Och, ja. Så att det var jag hämtade den jävla röda jäveln då som vi visade som vi ska ta inredningen från. Så vi plockade fjädrarna från den. Det är jävla mörkt ut så var ingen mening att filma. Så vi ska göra nu då. Jag vet inte om jag visar för. Men man släpper dämparna här inifrån. Två stycken här. Där. Det är skit att göra egentligen. Så att där ska vi göra. Sen ska vi plocka ner fjädrarna där bak. Så hoppas vi att det är lika. Men så att tänkte vi kan väl klippa tills jag är under bilen så sitter jag och kollar på mitt svett i pannan när jag håller på den här. Nu har vi tagit lös den där hängen ner här. Då drog jag av ena bulten till lämparna på andra sidan förut. Den sitter i bänder men det är lite av. För det är man drar åt rätt håll. Ja, det hjälper va? Ja. Det är inga problem att göra efter 45 man eller? Nej. Klara får stå och hålla i bilen bara. Betonkraften bara slänga sig. Man känner att det börjar bli lite svampigt i motorn. Bara hör när stödet hjulet börjar på att ta i liksom. Jävlar. Dunkar man dit hushållsjävlar. Upp med den här jävlarna. Jaha. Det är där så att den går. Just det. Nu är jag ganska gud. Vad sa du? Bara åka med de här jävlarna. Ja. Jävla grejer. Fan, han gick en bil. Nu är det så här va, att nu kapar vi. Tänkte säga att jag man nog att ta en och höra, men det är jag fan inte, jag tar bara ett. Till att börja med. Vi får se. Jag vet att det kommer sluta på ett och ett halvt, men. Ja, men. Börja med ett. Jag tar ett. Kapning såg ni jag gjorde igår. Det är ju en vanlig jävla fucking rondell. Det är liksom inga jävla He-Man-tricks där, utan det är ju bara en rondell. Kan inte bryta sig fjädrar i år. Jag är fast inte rolig, men. Vad bänder av då? Det kan jag inte.
Synd att göra dig besviken, men det är rondell som gäller här också. Han är ändå låg. Ja, men fan, skärmen var ju fan här. Var det så jävla illa? Ja, fan. Ja, men då vart det bra nu. Det var ju värre så jag rövhäng ju. Ja. Nu vart jag. Ja, det är ju borta i alla fall. Ska jag ha spacer så? Ja. Jag brukar beställa. Det är en tråkig utgift när jag har fucking spacer. Ja, jag har tagit varandra fram. Ja. Ja. Nej, men fan. Var inte fin då? Ja. Får inte vara för lågt där, för då ser det rustigt ut. Ja, men fan, jag tror vi är nöjd just där. Ja, men då får det vara så. Om där. Vad med en order då? Vad med är bättre? Ja, ta dem då. Där på gasinen på. Vad gör här då? Jaha, lyckas pricka av här helvete. Ja, precis. Bra du. Så. Ska vi känna på dämparna här uppe och sen. Mm. Språngkantstråg. Ja, det är det. Ja. Så. Nej, men då är det bara att sänka och dunka dit. Dämparna bak och. Ja, lite sånt där. Kom tillbaka snart. Hej. Och så här, nu vart det lite bättre stuk. Och nu är jag jävligt matt och skitig. Och ska tvätta den sen, får ni se. Jävla god art. Nu är det alldeles perfekt tycker jag. Jävligt bra. Mm. Lite spacers bak, så är det bra sen. Så nu har vi alltså tagit 3 var fram. Ett och ett halvt bak. Sitter husvagnsledaren där. Ja, vi stod ju och hängde där. Jävligt bra. Men ja, tack för att ni har kollat. Gilla, dela, prenumerera. 1000 likes får ni se, jag bygger turbo på det jävla asa. Rätt mycket horsepowers. Man kan plocka ur den här motoren där. Finns det att hämta eller? Ja, här finns det att hämta. Vi tar snacka om det här vet du, i Minnesota, de här jävla dragbilarna. Ja. Här finns det att hämta i Tyskland. Europeiska melodin vet du. Det är bara att kolla där. Där har du en jävla bomb med hästkrafter som står och väntar på att de ska ta. Mr. Vito, Don Vito. Här har man satt den. Gilla, dela, prenumerera. Så hörs vi nästa gång.